Hej! I det här videolägget så kommer jag visa lite vad som finns i det skåpet och vad som finns i det skåpet. Då kan vi börja med det här skåpet. Det är typ såhär två speglar där. Alltså här är inne i mitt vatten då. Så är det såna här saker som är öppna och stängda. Då har vi en tandborste. Så. Så har jag såna här. Så jag ska få skåla i samma. Och så har jag där oliv, typ badskum eller något. Så. Jag vet inte vad det är. Ja, den såg så här ut. Och det är min storasyster tror jag. Så har jag den här krämen som också är oliv. Det är typ ett kit. Så. Den ser ut så. Så. Den är genomskinlig. Så, och så tar jag denna. Oliv. Den är gul. Och det är typ såhär hudkräm, tror jag. Så. Och så har jag en sån här knipsare. Så har jag ett plastpuder. Nej. Det här är min stora syrras mini handknippis. Om ni inte knippis då. Det är den färgen. Det är sån här pulver eller så här. Så har jag den här parfymen. Alltså det här är mest Ida, alltså min stora systers, men kan man prova lite i alla fall. Typ så. Den är genomskinlig och den luktar vaniljaktigt. Ja. Så. Så den parfymen och så här lite öringar, fast de kan inte se bra ut så. Och så har jag denna. Och den luktar jättegott och det är också min syrras. Den luktar jättegott. Luktar på den precis som jag började. Den är så friskt och väldigt blomsor. Och så har jag tandkräm, den här tandkrämen. Och så här massa tandborstar. Och ja, det var det. Okej, jag har en missar. Oj. Nej. Åh, det var så nära ett sånt här litet finger. Jag har en sån här liten. Och sen går vi till det här skåpet. Den ser ut så, och det är bara så. Och då har jag två stycken krämer. Jag vet inte vad det är, för det är min pappas tror jag. Luktar gott. Så. Nivea. Små så här, små Nivea-krämer. Okej, jag behöver inte visa pappas parfym, tror jag. De här parfymerna luktar rövet. De här jättesmå parfymerna. Och så har jag den här som är jättebra för mig. Den luktar typ så här gräs. Men den är jättebra för mig. Jätte. Så. Jag vet inte vad jag köpte, men det är så här hudkräm som är jättebra för ansiktet. Så det blir det. Och så har jag en handkräm. Så. Och det är också, en handkräm. Och den är lite tjockare. Man kan ha på andra ställen också, men det är bra för andra. Den är så himla tjock. Och så har jag en
till sån här olinkräm. Läskig. Den har typ såhär prickar i sig. Så har jag en sån här pink. Den är inte så jättebra för man får typ såhär finnar av den. Den är inte så jättebra men... Ja. Det är typ därför på. Eller det är någon som säger att man får finnar av den, men jag vet inte. Luktar gott. Men det är det som jag hade i skopet. Nu ska jag faktiskt börja göra i ordning mig. Nu ska jag skaffa en lager också. När vi ses i nästa video så hörs vi. Hej då!